Uppgift 732 Gymnasiekemi Till en lösning av kaliumklorid sätter man överskott av silvernitratlösning. Då utfälls silverklorid och fällningen filtreras av, tvättas, torkas och vägs. Så fällningens massa blir då 3,73 gram vilken massa hade kaliumkloriden som fanns i lösningen? Det vill säga, vi hade en lösning med kaliumklorid. Vi sätter till silvernitrat och då får vi ett svårlösligt salt, silverklorid. Och då filtrerar vi av denna silverklorid och väger den och får att den väger 3,73 gram. Och då undrar vi, hur mycket kaliumklorid fanns det då från början? Reaktionsformen för det här kan vi skriva på det här viset. Kaliumklorid i vattenlösning plus silvernitrat i vattenlösning blir kaliumnitrat i vattenlösning plus silverklorid i fast fas. Silverklorid är nämligen väldigt svårlösligt och kommer att bli en fällning som singlar ner till botten på bägaren eller provröret. Vi börjar med att skriva vår reaktionsformel överst och sen så skriver vi vår tabell under. En tabell där vi har massan i gram, molmassan i gram per mol och substansmängden i mol. Vi letar efter massan kaliumklorid och det vi har det är massan silverklorid. Vi behöver då molmassan för silverklorid och då tar vi den för silver plus den för klor och får då 143,4 gram per mol som vi kan föra in i vår tabell. Sen vill vi beräkna substansmängden och det är massan dividerat med molmassan och det ger oss 0,026 mol vilket vi också kan föra in i tabellen. Sen vill vi ju då gå över till kaliumklorid och för att göra det så måste vi först se vad är det för förhållande, för molförhållande mellan de här och det är ju 1 till 1 till 1 till 1 vilket gör det hela enkelt eftersom vi, om vi då har fått 0,026 mol silverklorid, ja då har vi också från början haft just precis 0,026 mol kaliumklorid och nu kan vi då bara räkna neråt igen molmassan för kaliumklorid, Det är molmassan för kalium plus molmassan för klor, vilket är 74,6 gram per mol och sen är det bara räknat ut massan och massan kaliumklorid är molmassan kaliumklorid gånger substansmängden för kaliumklorid vilket ger 1,94 gram, vilket vi kan skriva in i vår tabell. Svar! Kariumkloriden vägde 1,94 gram